Men vad fan är det nu, Theo? Jag körde introt. Jag kan inte gå in i din live. Du går inte ens live. Jo, det gör jag. Men ni behöver väl inte kolla på det. Ni kan läsa i allt IRL. Och då, jag sitter här nu. Åh, okej då. Men, ja, jag har... Det var pisslänge sedan jag körde Fortnite. Jag vet inte ens om jag har lagt upp någon Fortnite-video på min kanal. Just det, om ni undrar varför det ekar, så är det bara så, Fortnite är stört. Men jag köpte det här nya skinnet idag. Vad tycks om det, skala 1-10? Annars hade jag bara det här och det här. Så, oh, där var Ludde inne. Så, vad tycks om det här skinnet då? Det här är ju... Det här, jag kan inte kalla det skin-kombo, men det här kan jag kalla skin-kombo dock. Det här, ska jag ha den här pickaxen till istället? Ja, ja. Ja, jag testar det. Ja, det. Ja, men åh, idag ska vi köra lite forre. Det här är Korn 1999 och Kola Ludd. Men vi börjar med trios, eller? Ja, ja. Just det, kom ihåg att prenumerera och gilla videon. Ja, ah, just det, jag är inte på. Theo, gör mig till party leader. Okej. Okay. Men hallå, jag ska ju fan kolla på din live. Annars blir det ju inte legit. Men, alltså, varför gör ni det? Varför ska vi inte det? Jag har noll ljud. Men ja, du är men, inte ens alltså, live för mig. Men sak samma, det spelar ingen roll. Men hallå, jag vet hur du gör, Theo. Ja, hur? Du går in på hans profil. Ursäkta, förstås, men jag var lite strida. Så går du in på hans video. Jag är jätteledsen för att de är dumma i huvudet. Hallå, hey. Ni får... Alltså, ska ni köra fortfarande? Hallå, go ready. Yes, we go ready. Men åh, stäng av ljudet! Va? Theo. Så, nu jävlar. Förlåt igen, alltså det är inte mer min idé att vi båda är lite störda. Va? Va, nej, va? Vad sa du? Nej, ni hörde inget. Vill du fast sämst om vi räknar oss? Och vi också, vi har corona allihopa. Alla tre har corona. Vi har corona. Oh, just det. Sorry för den här loading screenen jag råkade ta till mitt gamla loading screen. Alla har corona, så vi har någonting att skylla på om vi förlorar. Exakt. Jag har coronat ner hela min kontroll. Den börjar ta över i datasystemet. Jävlar vilken loading screen du har vi med. Oh, jag vet. Och mina knappar på tangenterna, W, A, S, D är helt coronasmittade nu. Hallå, vad tycks om den här skinkombon då? Sämst är den, för pickaxen passar ju. Nej, jag menar, vill andra tilter eller? Oh. Hallå, du är fortfarande i loading screenen, men... Det gör inte alls, det är bara du som är puckad. Du får spola fram lite. Jaha, ja, det är fint. Så åh Theo, du fattar inte ett skit. Ja, men på live man är ju lite bakom för fan det. Ja, exakt. Ja, man blir alltid lite bakom där. Ja, men skit i live nu ska vi köra. Ursäkta nu, micken. Okej, men du får ju prata med dina tittare eller? Ja, det var ju det jag gjorde. Du får ju prata med mig eller vad? Va? Förlåt för att jag rör micken. De hör oss nu, va? Ja, de hör er. Ja, bra. Gud vad känd du även med. Vad fan, 70 följare. Oj, fuck. Det här är mitt tower, Ville Tower. Nej, där uppe är mitt vapen. Alltså, det här är mitt tower. Är det Ville Tower? Ja, exakt. Du får beskriva det för det live. Jag kan det helt utantill. Det här är liksom kista där uppe, alltid. Folk överallt, det är det också alltid. Och sen här, om man går in här, kommer man hit. Här kan man gå över till andra sidan huset. Här, så kommer man in till ett litet rum med tvättstuga. Och där är en dörr ut, så jag inte vill gå ut och dö. Och här i trappuppgång och ut dit.
Och sen nu tar Ludvig mitt hus här. Hallå, hjälp mig, hjälp mig. Ja, vi kommer. Jag måste bara ha en liten house tower. House tower. House tour. Jag vet inte vad det heter. Ja, men i alla fall, det är liksom, där är mitt hus. Det är bara en sån. Och där dog Tio. Nice. Hjälp mig, ej. Kommer. Jag ska bara ta kisten här. Oh shit, alltså jag är fan sämst idag. Även om jag är bäst så är jag sämst. Är du bäst? Om du är bäst så är jag en ballettdansare. Så nu chillar det här lite. Nej, det är Ludde som är bäst av oss tre. Ja, oh, men jag är ju bäst. Alltså jag är ju bättre än vad jag var innan. Ursäkta, min covid. Jag ska inte hosta igen. Vilmer, kom nu, Vilmer! Han är ett HP, du tar han! Om du inte tar han, då är du sämst. Ursäkta, just det, jag glömde att säga. Jag är noob på Fortnite också. Vilmer, du dödar han. Resta mig! Alltså, Vilmer, om du inte dödar han, då kommer jag leva. På riktigt. Han stack. Han var för feg för mig. Resta mig då, resta mig. Kom, kom, kom. Kom, kom. Resta. Bra, Vilmer. Hey, ja, vill du ha lite gussjuice? Och ni vet att ja, gasseljuice, det heter inte gasseljuice, det heter gussjuice. Nej, åh, Pontus. Tjena, Pontus. Det är Anton som säger. Ja. Kan du... Vem var det som invite... Så han, ingen mer... Invita inte han mer, jag har kickat honom. Hallå, ha private, ha private. Ja, jag hade det, men någon som jag tror heter Ludvig har kanske men, möjligtvis invitat honom. Det var inte meningen. Nej, nej, chilla, det är chill. Oh, nej, jag trodde det var en blå MK. Det är så jäkla jobbigt att höra sin egna röst. Åh, oh, jäkla vad fan. Åh, oh, det är guys. Oj, det är Pers. Han är sämst. Jag tar han i huset. Och vårat bästa ord det är bottungar. Det måste alla veta. Åh. Oh. Nice. Kommer Ludvig och räddar allt snart? Han pickaxar mig, han pickpuckar mig. Åh, oh, jag blev pickpuckad. Nu är man i död. Kan man dricka lite vatten? Åh. Oh. Hej hej allihopa och välkomna till min en helt ny video på min kanal. Idag är vi noobs. Vilmer, du buggar. Vad buggar? Det är en noob för dig. Ja, ja, alltså, men det spelar ingen roll. Alla är noobs för mig. Va? Det spelar ingen roll. Du är en noob. Ja, så kan det vara. Vad är det nu, Balin? Igår spelade vi typ 12 timmar. 12? Spelade du 12 bara? Mm. Med er. Sen spelade jag 2 själv. Idag har vi ändå gjort rätt mycket, Vilmer. Jag har gjort hela matchen. Fan, nu vet jag vad jag borde döpa videon till. Jag borde döpa den nya tilter det tillbaka. Det måste vi fan hypa nya tilter det tillbaka. Nej, gamla tilter det tillbaka. Ja, gamla tilter, men det är ju nytt på kartan fast ändå inte så. Åh. Oh. Vilmer, kan inte du messa dina kompisar och fråga om de kan göra en live? Men alltså jag vill fan alltså, nej, de kommer bara. Jag vill inte tvinga folk att kolla på min live så jag får mer views. Alltså det är liksom. Åh, badboll. AFK. Fråga dem ändå. Fråga dem. Nej, ni får alltså, fråga dem. Vi är ni... fan kända. Om ni så gärna vill att någon ska fråga, så ni får fråga era kompisar själva då. Nej men sluta vi med din. Kom ihåg att adda mig, Ludvig och Tio på Snap. Nej! Va? Nej, jag driver. Nej, inte Snap. Alltså Snap, nej. Men Ludvig, spam. Ludde, nu kan vi göra lite ad för din YouTube-kanal här. Eller för din... TikTok. Ja, TikTok, det var
det jag sa. Alltså, följ Ludde på TikTok. Tagga mig, Chelsea Ludde. Heter du seriöst Chelsea Ludde på TikTok? Ingen, ja. Alltså det osmartaste man kan heta är ens favoritfotbollslag. För vilka är det som gillar Chelsea? Ingen kommer följa dig. Ingen kommer följa dig. Man gillar inte Chelsea. Ja, du menar väl typ, det är det enda jag får upp. Chelsea. Det är me for you alltså. Ja, för att du hejar på Chelsea. Jag håller själv på Arsenal och 10 på United. Men alla måste ändå hålla med om att Arsenal är bra. United är bäst. Arsenal. Okej, men hallå, vi kan gärna som en sak. City är bajs, okej? Ja. City är bajs, okej? Alla är legendary. Och Liverpool är också bajs. Ja, Liverpool är också bajs. Ändå ligger de för alla oss. Alla vi. Men och. Man säger att de är bajs om man inte gillar dem. Det är Arsenal är också bajs. Oh shit, jag är där. Ja, men Theo verkar vara bajs på Forre. Nej, men jag har ju fan inga mät. Jag hade bara en AR. Ja, och använd den då. Ja, jag gjorde det. Och hur bra gick det? Jag kunde inte bygga. Jag blev sutten och sen så kunde jag inte bygga. Sutten, nice, svenska. Ja, sutten. Ja, sutten. Jag blev super i röven. Och just det, mina föräldrar kanske kollar på det här. Nej. Jäklar vad du laggade. Vill du följa dem dina videos? Nej, vad fan skulle de göra det för? Följer de dig? Nej, säger jag ju. Varför skulle de göra det? Kan de inte ifråga om de gör det? Jag vet ju att de inte gör det. Pappa gillar inte... Eller han... Mamma kan ingenting om teknik och pappa kan bara teknik på sin dator. Så, eller... Ja, det är liksom... Alltså, Vilmer! Du är sämst! Vadå? Det är inte mitt fel att ni är dåliga? Nej. Nu tar vi det lilla lugna här. Okay, jag är ingen shotgun, jag kommer dö så hårt. Men du bara rössa. Jag ska bara ta den här kästen och se ifall jag har någon shotgun. Om du inte kommer nu, då är du sämst. Du måste ladda någon annanstans. Alltså jag har till och med gömt mig, kom nu! Jag kommer, men det är ju folk här. Och det är lika med rip mig, leverpastej, hej hej! Vilmer, spring! Det dödsliga skuttet gör det. Spring! Hallå, skydda! Bra. Kör jag tillbaka? Ingen ser. Ressa. Stäng dörren. Och ressa. Jag är tillbaka, boys. Men ressa då! Släpp inte. De är här. Han ser oss inte. Han ser oss! Nej, jag är ett HP. Eller jag var ett HP, nu gör jag inte något HP. Jag fick bra. Alla tre! Bra, så ressa nu. Ressa. Alla har dratt nu. Äblar, du är That's fan. How you do it. That is yes. How you do it. Hallå, ni måste ju reboota mig också, mitt reboot card. Åh, lilla sniper, tack för den. Jag är gullig. Och det var mitt första vapen. Ja, och det hade du användning för, eller? Vart är Theos reboot då? Jag kan ta det. Hade du inga vapen? Nej. Ja, det är kille på mig. Kommer jag... Men jag har ett HP. Alla kommer ju se mig. Eller kanske inte om jag sitter här och jag är lite sneaky. Nobody can see me. Hey, what are you doing in my squad? Nobody can see me. Alltså det är en hel... Jag flyr. Det är en hel jäkla trio på mig. Ja, och jag har 30 HP, Vilmer. Ja. Nice, nu kommer de efter här. Ja, men jag behöver healing. Ja, men hitta det, jag har ingen. Jag behöver bli rebootad. Och vi vet det, men vi kan inte det just nu, Theo. Det borde finnas. Var är kistan? I found the chest. Vänta, Vilmer, jag kommer. Jag ska bara se om jag får ett med här.
Åh, jag får shaggis. Åh, jag hade minis. Ja, det kommer någon. Nu kommer jag väl med. Nej, han är inne här vid mig. Är han bra eller? Nej, han suger hårt. Det är två pers, alla var på mig och jag är död. Det är det, gott folk. När man dör så dör man. Filmer är död, that's it. Som vanligt. Like the normal way. Come on. Who are you? Are you a little big scared? Are you a little big scared? Han är fan bra. Men du är bättre, Ludvig. Andas jag i micken. Nej. That's it. Bottungar och that's it är våra två bästa ord. Nej! Jäklar, mina tittare kanske inte vill ha öroncancer. Jag kommer tillbaka efter en liten kort hörnkisspaus. Åh, jag är så jävla sämst. Åh, my god, annars mig. Hallå, kan du följa mig på TikTok nu? Nej, jag får panik. Vad heter du då? Källsilud, eller? Ja, käll, C-et är stort. Okej. Okay. Alltså, att de inte späckar mig, det hade varit så jävla nice. Att Wilmers live-tittare inte späckar mig. S, eller C. C, H, eller? Hej, hej, jag är tillbaka. Ni har väl inte sagt något olämpligt nu? Nej. Jag får kolla upp sen vad ni har sagt. Vad gör han här? Är det mellanrum mellan Chelsea och Ludde? Nej. Vad sa du? Han ska följa mig. Chelsea, Ludde, helt ord, stort C antar jag. Har du 8 följare? Ja. Kommentera gärna min video. Och skriv Chelsea. Snälla följ mig, jag har typ inga följare. Men kolla den andra, den är bättre. Tio, du kanske borde hoppa. Och sluta kolla TT. Fatt om du hade hetat Tio Törnström, då hade du varit TT. Så alla skrev, följ mig på TT. Följ mig på dig. Staka TT. Stalka dig på Tio, dig. Tio Ström. That's it. Då, vad heter du? Alltså, vad är det i verkligheten? Tio. Dor. Tio, vadå? Tio Dor. Nej, jag blev nejdad. Men jag menar liksom Tio. Men jag vill inte säga det. Tio Dor, varför? Jag säger det snart, efter liven. Han är rädd att som Van kommer hacka honom. Men det är ingen som kollar. Alltså det är liksom... Jag kan spola. Hur många kollar? Jag kollar vad Wilmer får i kistan. Han sniper han i foten. Och han dör. Jag blev nejdad. Theo, vart är du? Theo, du får hjälpa mig. Ja, det är bra. Tio! Men alltså, allting är ditt fel, Wilmer. Att du ens dog, Wilmer. Alltså, Men chilla! Åh!
Ej, var det här du dog? Oh. Är han bra eller inte? Vänta, dog du under mig? Sämst. Va? Är du helt jävla sämst eller? Du är helt jävla sämst. Du dog på riktigt under mig. Nej, Sebastian. Jag dog över dig. Varför var det inte reboot där då? Det var det inte. Mitt reboot var i det huset som luddar nu. Du menar väl Ville Tower? Ja, Ville Tower. Nej, det var vid mig. Det var det inte. Vid macken var det. Det var det inte. Va? Jag är bottarna. Åh! Hej, sluta lulla nu, jävla bottinge. Nej, den är bort. Sometimes I love you, but it's you. Nej, kom inte nu, det är pinigt. He's waiting, take me out. Can't make you happy all night. Kan jag göra en Kobe in i fönstret då? Åh, vad nära. Sometimes I love you. Åh, jag gjorde Kobe in i fönstret. Jag gjorde fan bottom där. Alltså sluta. Alltså du får sluta vara störd innan videon blir gulmarkerad. Ja, oh, just det, det är live nu. I'm sorry. Du kan vara så, alltså, du kan vara så störd och visa ditt ordentliga jag sen. Nu måste du vara lite så här bättre uppfostrad. Ja, men du kan fan inte. Alltså, du måste säga bajs till alla. Bajs, bajs. Du är den minsta som ska säga någonting. Han där dödade jag förut. Och han vi möter nu är bott. Okej, de är dotterspelare. Chilla. Ej, jag dödade den. Jag kommer gå bakifrån och bara slakta. Tio dödade han som stod där. Jag är död, den här som är där inne. Ah, jag råkar skjuta på botten. Good night. Yay, labba level. Han har väl typ 200 i HP eller? Eller vad säger jag? Nej, men han revivar inne i rummet. I am coming to you. Han revivar. Vart? Inne i det där rummet som det var innan. I det lilla rummet, här. Ja. Här, jag kom. Oj, jädra vad lätt. Kom. Men chilla. Hallå, skynda. Hjälp mig, finns det kronor eller? Plocka inte all loot nu, okej? Okay? Men jag får faktiskt lite loot alltså. Nu kommer det, människa. 2, 1. Kom in i det här rummet och stäng. Kom. Kom in i rummet då! Stäng dörren. Och det är mina Spiderman om du inte tror på det. Varför det? Vad tror du? Jag dör den. Jag räddar livet av dig. Okej, okay, du kan få den då. Tango. Hallå, ni får ju reviva mig också, eller? Ja. Vi bara står och äter loot. Och sjunger på konstiga sånger. Tango. Så tar du mina vapen idag, såklart. Gör jag det? Ja. Ah, det där är sämst. Jag kommer inte resa dig om du trodde det. Va? Snart. Nu kan jag göra det. Det känns inte som ni kommer hitta mig. Okej, tro inte det då, men vi kommer. Fan, jag behöver loot. Fan, du behöver inte stänga dörren. Tio! Fuck. Go, det här gillar vi inte! Och vi gillar inte han sluta. Som kommer här. Han där var sämst. Och jag behöver A. Ej, det är en kom... Oh, fuck. Han kommer med mig. Är du död nu? Han kommer med mig i ring. Hej, jag är Spiderman. Tjena, my little brother.
you gonna be? Alltså vill grabben. Vänta, är du knockad eller reboot? Jag ska tappa ut allting. Jag har inga bra vapen alltså. Oh, what the fuck, finkar, kan du dis? Vi bara. Where are you? Hejo! Trodde jag pricka. Ja, du gjorde det. Nej, jag måste se dem på liven, chille. Jag måste se. Det där är så bara döda den här. Nej, varför kan jag inte lägga den? Alltså, jag har inga mats! Där, nu, jag måste... Vänta, nej, jag har redan spelat för den. Vänta, jag måste kolla. Jag måste se när jag satte kingen. Oj, vad var det du satte? Klingen. Ja, du satte den så jäkla hårt. Kolla, vänta, nu måste jag se. Kolla, jag går här. Försöker sitta. Så kommer han. Jag sitter och så hoppar jag ner och så bygger jag. Åh, det där var snygg kill. Alltså det måste ni ändå erkänna att det där var snyggt. Oh. Så tryckte du mina ägg, det är så bra då. I slutet här. Men tyckte du editsen var coola i slutet? Oh. Coola men bra. Ja, oh, då var nice. Nu ska jag visa dem alltså. Men vänta, vill man stå still? Jag ska kolla hur det så här ser ut på liven. Hey, let's go! Jag ska kolla på Wilmer på YouTube. När vi... Okej, vi landar till där igen. Ja, vi vet. Han går live. Jättekända. Vem snackar du med? Pappa. Han kom precis. Hur många tittare har du då? Han har 2. Det är du och jag, Theo. Det är du och jag. Oh my god. Men kolla, folk kan ju kolla på den efter och sen spola tillbaks. Men hallå, är ni inne och tittar? Ja, jag är inne. Jag med. Får vi inte det? Jo, det sa jag inget. Och nu ska vi landa Wille Tower. Alltså du har bara permat Kebbe. Ja, men Kebbe är så nice. Så. Eftersom jag inte har någon egen supporta creator code i itemshoppen så säger jag supporta Kebbe i itemshoppen. Nej, supporta du. Nej, hallå, man kan ha vilken spelare som helst. Nej. What the fuck? Och så kommer det iPaden ut ur den här jävla... iPaden? Så jag kan liksom göra det fast på 10. Oh. Nice. Ja, om det är så... Supporta, nej, men... supporta creator, kolla Lut 2011, ja. Bara in och checka. Okej, då säger jag... Som...
Om det här verkligen funkar, jag tvivlar grovt på... Oj, mitt av vad du buggar så. Jag tvivlar ej grovt på att det här, det som Tio säger är sant. Men åh, fy fan vad du buggar. Buggar, buggar. Jag kan testa. Om det är sant, inte nu sen. Då, supporta Mr. Myr 79. Skojar du? Nej, skojar du? Supporta mig. Ja, men jag behöver lite weebucks så jag kan köpa nya skins. Jag har liksom... Nej, hallå, det är inte weebucks. Kolla här. Var tionde tusen någon köper får du 46 kronor. Ja, exakt. Ja, men man behöver logga in för... Eller man behöver göra något speciellt. Man kan inte bara supporta så. Hur vet du? För jag har testat. Behöver ni hjälp? Ja, kanske det, kanske. Jag lutar bara villigt ta. Tjena mamma. Tjena morsan. Jag går live nu. Mamma. Oj, det var lite läskigt. Vill man någonstans säga hashtag mamma i story? Hashtag mamma i story. Så är det rätt? Ja. Bra. Ingen tar den här kisten än. Men du lägger aldrig upp din YouTube. Nej, jag vet. Men nu ska jag börja. Jag var mer aktiv. Jag kan lägga minst en varje dag eftersom... Sjuklingarna ska spela. Jag är död. Vill med du tar han där alltså. Han är ju sämst. Ja, han är död. Så snälla, snälla ta mitt reboot card. Det var nära att jag inte tog honom. Ja, det. Ta hans reboot. Jag behöver chug-splasha lite. Nej, lite. Aiden, tackar vi och bockar. Åh, det låter så jävla mycket. Åh, jäklar vad det laggar. Här kan jag nog byta lite loot. Åh, det låter. Jag går och hämtar min loot bara. Hallå här. Åh, pers på mig. Jag kommer dö nu. Om jag dör, snälla rädda mig en gång till. Ja, de är här uppe och vill ha stryk. Nej. Ja, ja, du kommer. Alltså, Hima, du vet att det är YouTube på gång. Så att de alla hör dig. Jag tror inte de hör vad hon sa. Eller vad sa hon ens? Att det är... Oh! Ja, jag måste bygga över hit innan någon skjuter ner. Ja, jag behöver öran och jag når... Vad kissar ni då? Jag har två. Jag har också bara två. Jag har bara en. Det här är så jäkla risky. Du filma mig när jag editar. Det är bara jag som får lite ont i örat när man har på sig. Edit. Nej, det är inte. Åh, det kommer in en till. Va? Nej. Ja. Jo, det är inne i tre personer. Okej, kolla med det här. Hej, här är det. Och den som är inne nu, den kan skriva. Skriv hej. Om ni har ett YouTube-konto. Du kan prata om du vill, men... Ja. Här är det people! Åh, oh, det är så laggigt. Är det folk som rebootar?
Typel. Dör. Det är fyra som är inne, driver du? Nej, på riktigt. Är det fyra personer inne på liven? Ja, det är fyra personer inne. För mig? Hej! Kolla vilka det är. Hallå, alla som är inne skriver hej. Jag har aldrig haft så många tittare på en live. Så snälla. Nej, men åh. Sabbar det inte nu. Jag äddar botten som våran kompis. Bara för att det är kul. Ursäkta, nej nu är det bara tre pers. Någon lämnade. Men ändå. Oj, någon har hyrt, är det ni eller? Ja. Så, jag fick honom. Och nu är det fyra inne igen, noise. Sorry för djur. Det var min syster som skulle välja glass. Hallå, ni vet att man hylas i... Ja, vi vet. Det ser bara sussigt ut som utav helskotta. Sorry för djur, det var familjebråk. Ja, ni vet. Ludde, kan du prata lite närmare micken? Är du jättesnäll? Ha? Ha? Hör du mig bättre? Nej. Hör du mig bättre nu? Ja. Oh, det är folk som rebootar. Reboot. Jag ser dem till och med. Jag kommer reboota. Kör. Jag är headshot på en. Okej, är han död eller? Han är ett HP. En är headshotad. Han är död där. En är ett HP, bara så alla vet. Ja, oh, jag fick honom. Bra. Snyggt, vi måste sticka. Den här matchen vinner vi det. I think. Jag tror det är Rift här nere om jag inte minns. Hoppa in i min sportbil. Hoppa in i min sportbil. Men man kan bara vara två i den. Men en kan ta. Åh, vänta, jag måste stänga av ljudet också. En kan ta skåpbilen. Vem vill hoppa in i min bil? Ingen, för vi ska ändå köra på vattnet. Va? Uff, jag tror det skulle ta fall där. Men, det ser ut som att det vibrerar massa. Jag tror chillen är här. Åh, oh, det tror jag med. Och jag visste att det var en rift här. Nej, kör en rift här. Nu har vi kört i 38 minuter. Alla hoppar in i riften. Woo! Och stick in i zonen. Drar vi baggen eller? Mm. Vi drar daily baggen. Vi drar daily baggen. Covid-19. Covid-19. Som har joinat live än skriva. Om ni har ett YouTube-konto och ni som har joinat live än, skriv hej. Oh, det är Pers här uppe. Kom. Let's go. Guys are here. It's guys here. Nej, jag måste ladda. Nej, jag dog. Jag måste vara tvungen att ladda. Theo, vart är du? Nej, du skojar med mig. Theo, var är du någonstans? Jag kommer inte fram. Men åh. Vad fan? Ta han! Så, ta mitt reboot och vinmesh. Men det är mer guys. Nej. Vänta. Det tjuter svett om honom. Han är bakom dig. Nej, det var din bot. Ja, Levi får joina. En i min
Gå bättre och logga in. Va? Levi? Levi? I think so. Levi, du är live på YouTube, vad så du vet. Jag är inte live på YouTube. Men alla hör dig. Vi kör live på YouTube. Vill du vara med? Va? Ja. Om du kör på minimyran 11. Vem är det? Vem är det? Vem är det här? Sök på minimyran 11. Är han bra? Nej, han är inte bra, men han går live på YouTube. Men det var och sök samma. Minimyran 11. Vem är det? Var det han, är det här han gör sin inne i? Var ni med? Mini Myran. Oh. Hallå? Men varför kan de inte skriva? Ja. Mini Myran inte är. Mini Myran 11. Ja, 11 också. Jag går rädd i squads, för jag pallar inte med. Har du spelat Minecraft på den? Ja. Kan vi köra lite BOE? Ja, då hittar jag dig. Okej, vi kör BOE. Har du kört Crew 2 också? Ja. Är det en drake som loggar? Ja. Ja, då är det rätt. Ja, men hur ser du om du är live nu då? Nej, du går in på video. Jag hittar den. Hur många är det som är inget? Fem pers med dig. Det är jättemånga. Men jag fattar inte hur du ser hur många det är. Men det kommer upp på min skärm. Vem är det som har på ljudet? Jag ska stänga och ta det lugnt. Ja, bra. Det var mer. Är du bra eller? Vem är bäst av Ludde och Levi? Levi är såklart bäst. Levi har 6000 arena på en nu va? Nej, är du dum eller? 5000. Ja. Jag skriker fast min sex. Det är som en hund. Sometimes. Ska vi köra? Ja. Hallå, kan vi köra BOE? Nej, vi kör squads. Jag vill landa till det. Jag vill landa till det. Nej, kan vi inte köra BOE? Nej! Om vi kör till vanlig sen. Nej, vi kör squads nu. Nej, men okay. Vi kör vanlig. Jag måste ändå värma upp först. Nej, vi har inte sämst, Levi. Vi kör i 10 minuter, eller det? Ja. Orka. Orka, liksom. Jag kommer inte gå ready om det är public. Ja, inte jag heller. Inte public. Inte public. Jäklar, sorry guys. Nej, jag tror jag ska dra en glass. Jag kommer snart. Va? Jag med. Vad sa du? Ska dra en liten glass. Kan du säga ett nummer mellan 1 och 147? Är det för många skins du har? Ja. 1. 1, är du säker? Mm. Är du helt säker? Ja. Ja, nu är det... Ja, det var inte det. Jag tar från de här. Kör BOE. Oh, du är helt säker va? Ja. Hallå, kör BOE. Ja. Är du säker fortfarande? Ja! För 1000 gånger. Okej. Okay. Säker på vadå? Gillar du Peter Park? Vad måste jag säga? 1 eller 2? 2. 1 eller 2. 2 och sen 1 eller 2? 2. Hej, hallå, jag vill också vara där. Vad tycker ni jag ska ta? 88 eller Piggelin? 88, 100%. Okej, jag kommer snart. Vi ska göra det inte minuter. Jag ska ju få en liten knäpp. Hallå, Levi. Glöm inte att prenumerera på min kanal också. Men jag är inte inloggad just nu. Men, ja, då får du bli inloggad. Och när du loggar in så får du prenumerera. Hej! Det här är bästa plattformen. Nej, det här är bästa plattformen.
Det här, de här två. Bästa plattformarna. Ja, de här två, ja. Kör någon här på vem är korven? Jag kör på Nintendo. Korv. Kolla här, först kommer dator, ja, sen PlayStation. Jag kör bra. Hallå Theo. Hallå Theo, först kommer dator, PlayStation, Xbox och sist Nintendo. Men jag är faktiskt väldigt bra för att köpa Nintendo. Det är han. Eller, ja. Men han är bättre än Melvin, den här korv. Det är 100%. Ja, men jag var 100% för bägge köpa på Nintendo, det var därför. Melvin är bra. Jag är väldigt bra för att köpa Nintendo, eller? Mm. Ja, jag vet inte, fråga Ludde. Jaha, man kunde bara starta så här. Oh, alla inne, då kör vi bara. Va? Kunde vi starta så? Jag måste byta skin. När kunde man starta så? Det är för sent. Det var ju kul att det är matchmaking. Ja. Man kan inte starta i det. Jo, jag gjorde det. Kan man ta bort chatten? Ingen dödar, men man har fått välja sina vapen. Nej. Man får se till när man är klar. Jag måste byta vapen. Ja, det var ju det jag sa. Så, nu är jag borta. Nu är jag klar. Nej, jag är klar. Hallå, jag ska vara Superman. Jag ska vara Superman. Ja. Jag vet inte om jag vill gå ut, för jag kommer bara dra direkt av Levi. Jäklar, någon svettas under mig här. Var det där du, Levi? Nej. Jo, det var du. Du svettades under mig. Är du stålmannen färdig? Ja, det är du. Okej, titta på. Nej, varför invitade du Levi? Han är för kunglig. Oj, nu dör jag. Nu känner jag mig lite mobbad. Du är jättelåg. Vad gör jag? Jag måste skjuta. Så. Jag vet att jag... Nej! Ah, vem var det som tog mig? Ali, han tog mig ändå. Jag vet vad jag ska kommentera. Chilla lite. Nej! Du kan ta splash på honom för han klarar sig i det skottet. Vad ska du kommentera på? Låt mig vara... Var är korv? Jag har inte ens korv. Vad är korv? Kolla chatten. Vem är stålmannen? Jag. Jaha, jag tror att det var Ludde. Det laggas sönder. Men jag är den här godisgrejen. Ja, där är du. Kom du ut nu? Nej, jag kommer inte ut. Oj, där var du, ja. Ja, jag kan inte bygga någonting. Sorry för mina bild så att de suger. Och vem var det som... Kan du se vilka det är som är inne? Nej, jag ser bara hur många det är som är inne. Vänta, hur många är det? Hur många står det? Fem. Fyra. Ja, fem nu. Åh, det är sena kicksen på så vi kan gå till en affär om du lyssnar när jag rappar. Okej, jag har två inne. Jag har två så här grejer inne. Oj, oh, jag är ett HP! Yes, det är du. Ja, men varför kommer du nu, Ludde? Och så kan jag inte bygga där. Och så kommer han. Lägg av. Jag fick Levi. Nej, vi står på sen. Okej. Nu ska jag vänta. Döda inte mig. Det var någonting jag skulle byta. Let's go. Så nu får man döda mig. Tjena. Lägg av. Får jag kompat? Vem är den här killen nu? Någon har bytt skin. Jag antar att det är du. Ja, det är jag. Nu ska jag också. Alltså, jag är ledsen allihopa som kollar för att mitt aim är bajs. Du menar väl att du är bajs? Ja, exakt. Det är så här de håller på. Så
ski fuck me back när vi står på skin. Och glöm inte att ta support där Creator Cola nu 2011. Ja, det är bra. Vadå? Alla har väl det, antar jag. Vadå? Supporta Creator Cola nu 2011. Du har inte det sen. Nu har jag det. Man får inte vara sådär. Jo, jag bestämmer det nu. Vem är det som boxar in mig? Absolut inte jag. Nej, du märker det. Jag gillar att det är fyra som är inne och tittar, fast det är bara en som har likat. Jag kan inte. Vadå? Har ni inte en TikTok-account? Eller jag menar YouTube? Nej, inte nu. Inte på min mobil. Jag har det på datorn. Men jag är inne på datorn också på mobilen. Där är du. Jag menar, okej, du är faktiskt bättre än Melvin. Ganska mycket bättre än Melvin. Jag sa ju det. Ja, alltså jag är ju sämre än Melvin. Lätt, jag vet inte ens vem han är och jag är ändå sämre än honom. Vida, loka, sanka. Där kan du stanna. Ja, du har bytt skin. Ja. Jag är blue team leader. Jag är OG nu. Det där var jäkligt smart gjort. Åh, jag taggade honom. Men du måste säga, glöm inte att checka in mina andra videos. Ja, glöm inte att checka in mina andra pissiga videos. Jag kommer vara väldigt aktiv. Jag kommer vara väldigt veckan, för jag har corona. Jag har corona denna veckan, så därför kommer jag vara väldigt aktiv. Så är rätt. Ja, men nu måste du ju vara aktiv också. Men det ska han. Vi ska lägga upp varje dag. Gärna mamma. Eller jag vill inte av bulle. Ja, så eftersom vi är sjuka, lägger vi upp varje dag inom kanske till drygt en timme. Ja, ni gör det. Nej, du, en timme, det blir fan jobbigt. Jag kommer fan inte lägga upp en timme om du trodde det. Ja, en timme är fan långt. Ja, då borde vi stänga av nu, för vi har kört i 52. Okej, stäng av nu. Har du gett haj? Men stäng av här, då gör du en video istället. Men det var det för den här gången. Nu kommer jag inte streama mer så den inte blir för lång. Men ha det gött. Haj. Nu kan du